Hej. Och vad glor du på? Vad flinar du för? Det här är uppvärmningen så här. Det är så här riktiga män gör. Okay. Riktigt dumma män. Ja, hej hörni, välkommen. De där två håller på att klättra upp där. Så om det är någon som ser det här och är det någon som förstör så är det de tre. Inte jag filmar bara. Sell out. Men i alla fall, vi är ute idag och filmar lite grejer. De ska göra grejer, jag ska filma. För jag orkar inte, jag kan inte köra på knä. Kom ihåg det. Ja, Liren. Hej. Hallå. Jo! Jag kom på skitsmart idé. Kolla på det här. Ja, Vilma svarade nyss. Ja, jag vet. Han sa att han är på väg in till stan nu. Kolla här. Kolla här nu. Vilma svarade. Det här är skitsnyggt. Det här. Jag tejpat fast min en sån här på min cykel. Kom nu Pontus. Hej, varför då? När det kommer till din tur, vi filmar. Oh, den här är på. Jag ska till det. Jag menar så. Sådär, det gick ju bra. Eller, skitamma. Okej, nu väntar vi också på Vilmer. För han ska komma. Och vi kommer ha en till som utöver. Jag kan inte köra så mycket. Så det är Pontus, Hugo där borta. Just nu så håller de på att ta kort. Och sen så är det jag. Jag tror vi är klara med den här platsen. Nu måste jag packa upp och sen så fortsätter vi vidare. Hugo, kan du göra om det? Jag vill gärna filma den. Är du filma eländet va? Ja. Sadist. Okej, okay, det känns som att jag vet inte riktigt. Alla hatar mig. Ja, ah, vill med det här? Nu drar vi. Pontus, rör. Skit i filmen, nu går vi. Nu kommer vi till den här platsen för att kunna träna. Och så här ser det ut. Vad tänker du, Vilmer? Aj, Vilmers fotleder. Nu är det så här att de här två kommer att lämna oss. Men Vilmer är med. Här, håll i den här. Mingo. Hej då. Hej Pontus, ha det bra. Försök inte bära bort dig. Tills jag får en kram från dig med. Hej då hörni. Hej då. Ja. Vi får se hur länge jag håller. Nu kör vi. Nu kör vi på riktigt. Så hörni, efter Hugo och Pontus stack. Och efter Vilmer hade kommit. Och efter att jag sa att jag ville ha ris. Idiot. Oj, förlåt. Vi blev hungriga. Jag behöver energi för att kunna filma. Vilmer behöver energi för att kunna köra lite grejer. Så nu hänger vi här. Om det är någon som kollar, som jobbar på Bosses, eller om Bosse kollar på det här. Så åk till Santorini. Till IA. Fast det stavas med O också. O-I-A. Och leta upp ett glassställe som heter Lolitas Gelato. Och ät glass där. Och så själv det deras recept. Exakt. Prata med George.
Nu ska jag hoppa. Kör. Nej, jag ska köra. 3, 2, 1, kör. Wilmer, berätta läget just nu. Vi kommer från My Art of Motion. Vi suger. Vi skiter detta. Vi orkar ingenting, vi vågar ingenting heller. Snabbt håll bilder istället. För det kan vi göra, vi kan sitta still. Därför ska vi bara stå still, sitta still, ta bilder. Efter den här hårda dagen så förtjänar vi glass, tycker vi. Så vi ska gå och köpa glass där fort. Åh, så mycket glass. Vi fick våra glassar. Snyggt, Wilmer. Precis som jag sa, så har vi ingen energi för action. Åh, ni är lite smutsiga. Så har vi fotat där borta. Visst är det coolt? Bilden blev dock ingen som inte så bra. För jag suger som fotograf. Jag är inte bra på någonting alls! Där, nu drog Wilmer också. Och då blir det lilla jag kvar. Nu kommer lite grejer här. Ser det ut som att vägen är stängt? Innan jag avslutar den här videon så har jag tre saker att säga. Nummer ett är, ni kanske vill se de här videoklippen som vi filmade idag. Så här kommer de. I want the world. Yeah, I want the world. Yeah, I want it all. Said I want the world. Yeah, I want the world. I'm coming to get it. Don't care what you heard. Don't care what you heard. I'm taking it all cuz I want the world. Yeah, I want the world. Yeah, I want the world. It's too easy feeling too comfortable. I don't think I can be satisfied. 2015 thought I had it all. Watch it all slow down just overnight. Never forget about the younger life. Wrong decisions led to sacrifice. A blessing in disguise got me working overtime. Now on my top like LeBron. I'm ripping the beats. I'm becoming a beast and they smelling defeat when they come for me. Everyone looking around and they wondering how did these blessings all come to me. Started recording. Nummer två på min lista är en liten incident som hände för inte så länge sedan. Jag var på Willys och skulle handla. Mitt kort funkar inte. Det var det enda grejen jag hade med mig. Det var mitt kort och sen så väska. För att mobilen skulle behövas laddas. Så då laddade jag den här hemma helt enkelt. Oavsett vad. Kortet funkar inte. Jag försökte ta ut pengar. Det funkar inte heller. När jag kom tillbaka till kassan så var det en kille som hade stått och kollat allt det här. Som stod efter mig. Och väntat på mig. Och han betalade det där grejerna för mig. Allt som jag skulle köpa. Och så litade han på liksom att jag skulle swisha när jag hade kommit hem. Och det var där jag gjorde också. Jag vill bara säga att det finns, jag vet inte riktigt, såna människor som litar på andra. Eller hur man nu säger. Ja, men det var schysst av honom. Det var riktigt snällt att han gjorde det, inte för att jag behövde alla de här sakerna som jag köpte. Jag hade ju mat så att det räckte tills imorgon i alla fall, så kunde jag ta med mig mitt andra kort. Men jag gjorde inte det. Och så tog snällt av den här killen att han gjorde så. Och nummer tre på min lista är att kom ihåg att likea min video, dela min video och subba på min kanal. Om ni tycker det är något vettigt jag håller på med så ses vi alldeles snart igen. Godnatt.